De två bröderna som misstänks för trippelmordet i Uddevalla häktades idag på onsdagen. Båda är på sannolika skäl misstänkta för mord. Bröderna var båda klädda i grå t-shirt och uppträdde behärskat under förhandlingen. Båda verkade tyngda av stundens allvar och båda förnekar brott. Vad kan inte göra? Advokat Hans Gestadius, som företräder en av de båda misstänkta, var fåordig efter förhandlingen. Han har förnekat brott. Det är det jag kan säga. Ingenting mer. Vad sa han efter förhandlingen här? Det stannar mellan oss. Kan du göra någon bedömning av åklagarens bevisning i det här läget? Nej, det gör jag inte. Jag gör inte det. Men det kommer att bli en lång utredning det här. Varför det är väl alldeles klart. Därför att åklagaren indikerar detta, det kan jag säga i alla fall. Varför och det är en sån här allvarlig händelse kräver naturligtvis en väldigt lång och gedigen utredning. Men för att fråga, förvånade det dig att han häktades? Jag kommenterar inte det. Varför tog förhandlingen så lång tid? Det är ett mycket allvarligt brott. Synnerligen allvarligt brott. Och det är klart att det måste övervägas på olika sätt. Både av alla inblandade parter, inte minst domstolen naturligtvis, som har att fatta beslutet. Tack ska ni ha. Ala Farage, Ravant Aziz och en 18-årig kvinna hittades på lördagsmorgonen på en parkeringsplats i Uddevalla. Åklagaren var nöjd med häktningsbeslutet. Ja, det var ett beslut som vi hade önskat och som är riktigt. Vad kan du säga om bevisläget mot de här två nu häktade männen? Det föreligger sannolika skäl, det är det som tingsrätten har konstaterat. Kan du säga någonting om vad det är för typ av bevis vi pratar om? Det är både teknisk bevisning och muntlig bevisning. Teknisk bevisning, vilken form? Kan jag inte svara på. Kan du säga någonting om motivet till den här påstådda motivet till den här gärningen? Nej, det kan jag inte göra. Det har varit många frågor om mordvapen. Kan du säga någonting om det? Nej, det kan jag inte göra. Vad kan du berätta i det här läget? Inte någonting i princip. Vi är precis som försvaret ålagda ett yppandeförbud. Vad som har förekommit under rättegången. Och när det gäller förundersökningen i övrigt så vore det ansvarslöst av mig att berätta om den för att det skulle kunna förstöra förundersökningen. Det kommer jag inte att göra. Vad händer nu? Det kommer att fortsätta utredningen med teknisk bevisning, muntlig bevisning, en sedvanlig mordutredning. Det har snackats om en hotbild här mot de två nu häktade männen. Alltså. Hur kan du kommentera det? Inte känt för mig.